Vi börjar i Täby centrum, där det här om veckan återigen var dags för kändisbesök. Publiken var på plats och förväntningarna stora när Erik, Mattias och Danny, killarna i EMD, äntrade scenen. Varför kom ni hit idag? För EMD. Vad tyckte ni om dem då? Det var bra. Jättebra. Helt okej. Okay. Fick ni autografer? Ja. Nej, faktiskt inte. Nej. Varför inte då? Ni stod i kön. Ja, men jag hade inte råd med skivan så jag fick inte komma in. Jag lämnade en ros till dem. Ja, jag lämnade rosor. Vad är det du håller där? Jag håller en skiva från EMD. Gillar du dem? Ja, jag älskar dem. Ja. De är bäst. Vilken låt gillar ni bäst av dem då? Baby Goodbye. Baby Goodbye, den nyaste. Jag älskar alla. Ja, jag och vem av killarna gillar ni mest? Danny. Fast de andra är också jättesnygga. Och jag har kramat Mattias. Jag har kramat allihopa. Jag med. Okay. Vad tycker du om EMD? De är bra. Finns det någon av killarna som du gillar extra mycket? Danny. Har ni några framtidsplaner för EMD? Ska ni fortsätta eller ska ni gå skilda vägar? Fortsätta så länge det är så här himla kul som det är nu. Vad är det bästa med att vara i grupp och inte sjunga ensam? Man har alltid varandra. Alla goda ting är tre. Ja. Och ja. Vad är det roligaste ni har gjort tillsammans? Det är nog faktiskt Melodifestivalen. Alltså. Ja. Ja, det var skitkul. Mm. Men hela sommarturnén förra året var riktigt. Riktigt bra. Också. Mm. Vad är det konstigaste som ni har fått av ett fan? Knivset. Grill. Jag vet inte. Jag har inte fått några konstiga saker än. Då vi ge mig konstiga saker. Har ni några idoler? Mm. Ja, jag och Danny, du ska inte åka över. Vi ska åka till London i sommar. Och titta på vår enda idol. Michael Jackson. The one and only. MJ. Han är inte lika bra som Bob Dylan, men nästan. Eller det är ju två helt olika grejer, va? Sen är jag stort fan av Danny och Erik. Jag ska kunna säga det samma. Ja, tack. Mm. Jag vet att... Tack. You should know that I am head over heels for you. Umgås ni också på fritiden? Men det händer. Det händer väl. Vi har typ ingen fritid. Så nej. Vi umgås jämt. Den mesta tiden som vi är lediga spenderar vi ju nere i vår studio. Där är vi ju alla tre. Så att man kan väl säga att vi hänger typ hela tiden. Förutom på kvällen. Vi sover ju inte ihop. Har ni några speciella planer för sommaren? Sommarturné och ha skitkul. Gigga som fan. Så. Jag ska spela in solo-skiva för mig också. Jag med. Du också. Du brukar ju vara en som gör solokarriär efter man har varit i ett band. Vem av er tror ni kommer lyckas bäst? Jag tror att alla tre kommer lyckas lika bra eftersom vi har så spridda musikstilar. Liksom. Han kör ju på sin dance. Jag kör lite mer på min rock. Pop. Mattias kör lite mer på sin Justin R&B thing. You know what he's got, you know. He's the cool guy. Yeah. Va? Va? Jag sa inget.